Kiosken är något av en vattendelare mellan kristna och skeptiker eftersom den bjuder på en hel del att ta ställning till. Påsken beskrivs förvisso väldigt motstridigt i Bibeln. Men i grund och botten är detta påskens budskap. Gud skapade människan men utvecklade en ilska över människan. På den tiden när det här utspelade sig så var något av det finaste och mest osjälviska man kunde göra att offra sin son. Så för att blidka sin ilska lät Gud offra sin son. Idag firar vi minnet av den påstådda återuppståndelsen. Men idag anser vi inte att det är speciellt hedervärt med människooffer. Enligt Bibeln gjorde Abraham något gott som visade sig vara redo att offra sin son för att visa sin tro på Gud. Och ur ett vetenskapligt perspektiv så kan man säga att den historiska Jesus, till den grad det överhuvudtaget har funnits någon historisk Jesus, inte återuppstod från döden. Glad påsk!